Hej och välkomna ska ni vara till Frihetsnytt. Idag är jag med mig en väldigt speciell gäst. Vi har diskuterat mycket du och jag, Per-Olof Eriksson. Ja, vi har mycket kanske att ta i, men vi har träffats några gånger och då har vi kommit upp på ämnen som vi har gemensamt intresse av. Jag tycker att våra diskussioner vi har haft har varit väldigt spännande och givande för mig. Du har en tidigare, man kan säga, karriär inom Sandvik. Du har varit verkställande direktör där under 10 års tid. 10 år var jag vd, ja. Och sen, jag jobbade mycket längre där. Jobbade mycket längre. Sen 64 eller? Jag började 65 och sen efter vd-tiden satt jag i styrelsen också. Så att, I de senaste samtalen som vi har haft, där har vi pratat mycket om det här med att, att kunna ha en nyanserad diskussion, debatt. Att i vanlig media så har vi sett en avsaknad av att kunna ha olika åsikter på bordet samtidigt. Det är ofta varit det ena eller det andra. Och antingen har de ena åsikterna inte fått komma till tals eller har de andra. Och att vi då när vi bygger upp den nya alternativmedian bestående av massor av olika alternativmedier på nätet. Så ser vi tendenser till även där ett svartvitt tänkande. Är det någonting som du kan berätta lite mer om det här? Nej, jag kan väl naturligtvis konstatera att media tenderar, PK-media tenderar att ha väldigt lika åsikter. Naturligtvis nyanser i politiken, det finns ju skillnad, men annars har de väldigt så därför har det varit uppstått ett behov av andra media. Och det är ju ganska självklart att då får de ju en annan vinkel på. Det är ju ingen idé att de går in och säger samma sak som PK-media, men det gäller naturligtvis att försöka få göra klart både att vi tycker att PK-media kanske inte är så breda i sin åsikt samtidigt som man framför sina och försöker väga det emot. För om man tittar då på alternativmedia som växer sig större och större och större så har det ju växt upp kan man säga utifrån en mylla eller på grund av att det har varit avsaknad av en bredd, avsaknad av att olika åsikter kan få plats. Och nu när vi då, när det växer fram en ny alternativmedia så ser många att vi ser samma tendenser där. Att det också, vi skapar någon form av korridor. Är det någonting som du håller med om? Och i vilka frågor märker du det i så fall mest? Det jag allra tydligast kom att märka det, det var ju klimatfrågan. Jag slutade ganska tidigt som vd, så jag har haft tid att studera den sedan mitten på 90-talet. Och då satt jag i Volvos styrelse, så jag tyckte att jag gick inte ut i media särskilt för det. Det är klart att jag talar om för dem jag pratade med vad jag tyckte. Och så. Men då när jag slutade på Volvo så, i styrelsen där, så hade vi avskedsmiddag och då i mitt avskedstal så började jag komma in på ämnet klimat. Och då kom jag att tänka på att det här kan jag inte fortsätta här. Utan jag sa jag slutar här, men jag ska skriva ett brev till er allihop. Och så skrev jag det och så visade jag det för en av mina bättre affärskompisar, nämligen Rune Andersson. Och han sa, P.O., det här måste du publicera. Så. Och så skickade jag in det till Volvo. Nej, till Dagens Industri. Det här var mitt avskedsbrev till Volvo. Då fick jag den första sidan. Och sen fick jag väl några uppföljare. Sen blev det plötsligt ingen ville ta in det. Den här åsikten var fel, så att säga. Den fick man inte ha i PK-media. Och så har det blivit. Lokalpressen kan jag fortfarande få in ett och annat, men annars är det ingen som vill ha något. Nej, man kan ju konstatera att så har det varit i PK-media, det har det varit under lång tid, men även inom alternativmedia. Om vi exempelvis tittar på Ukraina-frågan så kan man ju se att det finns en ganska kraftig slagsida åt ett håll och där den andra, så att säga, sidan inte kommer fram. Och det jag vill på något sätt belysa eller ta upp här, det är problemet av att vi själva gärna vill ersätta den vanliga median med en bättre media som är mer bred och där olika åsikter kan finnas på samma plattform. Och då har du berättat om det här med Ukraina och Ryssland, att där har det varit en slagsida åt det ena hållet. Att det liksom inte har kommit fram båda sidor.
Ja, det kan man säga. Det är ju alltid i min värld så är den som anfaller ett annat land är ju skyldig. Mm. Sen kan då finns, och det kommer upp så att säga, utanför en diskussion huruvida Ryssland var tvungna att göra det här eller ja. Och det är klart att om vi börjar längre tillbaka så Amerika som har haft, eller USA som har haft en stor dominans, har inte jag varit en beundrare utav. Om vi tar ifrån från Vietnam och framåt så är det ett antal ingripande för demokratins skull eller vad man nu kallar det, som jag varit mycket misslyckade. Mm. Men samtidigt så vet man ju att det faktum att västvärlden lever kan vi säga på ett effektivare sätt marknadsmässigt och ekonomiskt, så har vi ju de här länderna som kommer runt Ryssland velat komma västerut, och det har ju stört Ryssland då, när det var direkt efter andra världskriget, då var det liksom två sidor som bara stod så här, men så småningom när det lättades upp så blev då ryssarna störda av det här och de började ju ingripa in först några små länder och sen Ukraina. Och Ukraina blev lockade, ska inte ni vara med i väst? Men det var nog så att de ville nog vara med i väst, så det var, jag tror inte att den lockelsen var så farlig, men det här störde naturligtvis ryssarna. Mm. Och då menar jag för att amerikanerna har gjort en del, enligt min mening, dåliga insatser, så kan man inte därmed säga att ryssarna har rätt att ge sig på Ukraina. Så att jag har ju hamnat så tillvida ganska klart att i det här fallet så är det Ryssland som har börjat något elakt. Och jag har svårt att se, där är jag så pass enkelt att jag har svårt att se att det vore bra om Ukraina ramlade tillbaka i någon slags lydstatsförhållande. Mm. Det känns inte i min själ som det vore rätt. Nej. Och då är klart, då blir man lite ensidig där. Men jag har då, träffar ju på ett antal nu som då bara säger det är amerikanernas fel alltihop, eller västvärldens Europa. För om jag knyter an till det du säger, det sista här, att du stöter på människor som bara säger att det är den ena sidans fel. Så det känner jag igen. Vi kanske har lite olika åsikter, eller har vi lika. Det beror på vilka frågor vi tittar på. I den här frågan så kanske det skiljer sig en del. Jag vet inte i detalj. Men det är intressant att vi behöver ju på något sätt ha plattformar där vi kan ha förutsättningslösa diskussioner och där alla åsikter tillåts komma in. Du som har jobbat i ett stort företag och varit vd för ett företag på 40 000 anställda, du vet ju hur viktigt det är för att göra de bästa analyserna. Där alla människor, smarta människor, får komma till tals och även andra också, så att man kommer fram till bra beslut. Men det här tycker jag och känner jag att vi ibland inte ser i medievärlden, i den politiska världen, utan här är det på något sätt, man får bara vara med om man har tillräckligt korrekta åsikter. Men jag också ser det lite hos vår sida nu. Titta nu exempelvis konflikten i Palestina och Israel. Jag menar, det som har hänt, det är fruktansvärt. Jag förstår ju naturligtvis judarna ur ett perspektiv, utan tvekan. Men jag förstår också palestinierna ur ett annat perspektiv. Det är två sidor. Det är svårt att veta säkert vem har rätt, vem har fel. En gång i tiden blev judarna utkörda därifrån. Det var 135 efter Kristus, någonting tror jag, romarna. Men å andra sidan så vann de ett krig någon gång när arabstaterna anföll dem. Och det är svårt att säga som rätt och fel, men förutsättningen är diskussionen. Och hur får vi de här diskussionerna på plats? Hur skapar vi ett klimat där folk känner sig välkomna att vara med och ha åsikter och kanske ha fel åsikter ibland, göra bort sig, ändra sig? Hur skapar du det på Sandvik? Ja, jag brukar säga att folk gör inte som du säger, utan de gör som du gör. Så att ur den för synpunkten så gäller det ju att man måste föregå med vettigt exempel om man ska få dem med sig åt det håll som man tycker är rätt då. Mm. Och det sker ju naturligtvis, det finns många små bitar på vägen där och i ett företag är ju inte konflikten av den här naturen, utan till sist så är det ju då marknadsekonomin som får styra. Ja, just det.
Nu om vi tar religion är ju ett stort problem. Därför att där har man då, det går inte att bevisa att den ena guden finns och den andra inte finns och så vidare. Men man tror väldigt starkt på det. Klimatet har ju till exempel blivit en klimatreligion nu. Det är ingen, man har slutat att... Uppenbart. Ja, jag läser ju några vetenskapsmän och det är väldigt blandade åsikter. Men det som står i tidningarna är, det är ju bara så här är det. Och hur man får... Ja, jag brukar just på det här temat säga, jag utmanar vem som helst om en klimatdiskussion i tv eller i radio. Men Rockström och kompani, de är ju kloka. De vill inte ha någon, höra dem, att de åsikterna som jag har ska komma fram, så att de tar aldrig något sånt. Och just i fallet Ukraina så har jag också utmanat någon person där, att jag ställer gärna upp och vi pratar om det. Men i det fallet så valde personen i fråga att inte ställa upp. Och det är det här som upptar mycket av mitt sinne, att skapa den här plattformen där många olika åsikter får finnas. Vi kommer ju bjuda in nu en person som är väldigt fanatisk Israelvän, sionist, till studion. Men vi kommer också bjuda hit en palestinier som är väldigt mycket på den sidan. Och jag har försökt att få till stånd ett möte mellan dem, men det går inte. Men däremot så vill de gärna sitta själva med mig. Och jag kommer ju försöka ställa så kritiska frågor på ett civiliserat sätt som möjligt. Men just det här med att man hela tiden undviker diskussion med människor som har andra åsikter. Det tycker jag mig se genomgående i vanlig media, i alternativmedia. Vi sitter gärna och kastar paj på någon annan, men vi ogärna går i polemik. Är det för att vi är rädda att förlora ansiktet? Eller är det att vi har på något sätt blivit, vad ska man säga, vi har blivit marinerade med den typen av beteende, så att vi är inte vana att överhuvudtaget ha några riktiga debatter, utan de debatterna vi har sett i vanlig media, de har oftast varit skendebatter. Är det det som är huvudorsaken? Att vi är marinerade med det? Ja, det fordras ju ett visst självförtroende för att ställa upp mot andra sidan. Det kan vara ett skäl att de tycker att det är en dum debatt, det är risk att jag förlorar. Men sen har du den som jag nämnde då, om klimatfrågan. De vill inte, de som styr vill inte ha den här debatten, för då upptäcker publiken att det finns flera åsikter än en. Ja. Då har man det, då är du nära religion alltså igen. Då. Jag menar, du kan inte förvänta dig att, ja, nu kanske idag, kanske en kyrka skulle kunna tänka sig ha en debatt inne i kyrkan om det var någon klok person, men man blir ganska meningslös för att de går in med två åsikter och... En annan sak som jag vill gå vidare till ett annat område som ligger nära det här, och det är förmågan att kunna göra en analys. Du gick ju på KTH, teknisk fysik, jag gick väg och vatten många, många år senare. Och jag tycker att man lärde sig på något sätt att kunna göra en analys, inte utifrån vad man på förväg ville komma fram till, utan en analys där, ja, på ett korrekt sätt, där man inte blandade in sina egna känslor, utan man tittar på det man faktiskt hade framför sig. Och jag upplever många gånger idag att människor får svårare och svårare för att göra det. Det är väldigt mycket känslor. Och det är inte så att man i längre kan föra diskussioner med ett stort antal människor utifrån fakta och vetenskap, utan att det är väldigt mycket känslor, och det här förstör möjligheten att kunna föra vettiga diskussioner. Det gör att människor hamnar borta långt på någon extrem kant. Det handlar bara om känslor. Är det här någonting som du tycker har sett har eskalerat i Sverige under den tiden som du har levt? Ja, låt oss säga, om du är lite intresserad av hur skolan fungerar idag, så har jag ju konstaterat att man försöker få barn att göra analys utan att ha kunskap. Det är totalt värdelöst. Alltså, kan du ingenting utav basen, så det blir ju analysen, kan ju hamna i vilket hörn som helst. Så att jag har ju kommit fram till att ta den kunskap du är mogen och klara av och lära, den ska du ha först. Sen kan det vara dags att göra analys. Och det känner du igen från teknisk tid, när man hade ju allt ifrån räkna siffror som var uppställda till nu ska du försöka hitta på vad det här är för något problem, och sen när du har fått problem, då ska du försöka lösa det. Och det är klart att livet är lite åt det hållet också. Det har vi kanske blivit
respekten för kunskap har på något sätt tappats, tycker jag. I varje fall i skolan. Det är inte kunskapsskola längre, utan nu är det någon slags uppfostringsskola. Och det är ju inte bra enligt min åsikt. För jag läste för några år sedan en artikel i DN skriven av en kille som heter Chris Hedge. Och den hette Spektakelkulturen. Och han menar på att en av huvudanledningarna till att nutidsmänniskan, den samtidsmänniskan, har så svårt att göra bra analyser, det är på grund av den nya teknikens frammarsch. Han menar på att den nya tekniken, det här med mobiltelefoner, datorer och tekniska applikationer, gör att kommunikationen måste gå mycket snabbare. Man förenklar språket. Man hinner inte så ofta längre sätta sig ner och göra djupanalyser, det som kallas för djuptänkande. Och han menar att det har blivit lite av en nöjeskultur. Förut var det, man pratade om skådespel för folket, bröd och skådespel. Idag istället så går vi till köpcentrum. Det handlar mycket om att spela tv-spel, surfa. Lättillgänglig information, till och med tidningar idag, de skrivs på ett enklare språk, mer primitivt. Vilket gör på något sätt att vår analytiska förmåga försämras. Håller du med Chris Hedge om det här? Han är ju för övrigt Pulitzer Prize belönad. Så att han är ju en tung och seriös person. Ja, jag har inte dykt så djupt i det så jag kan ha en riktig åsikt. Men ja, om vi kommer tillbaka till hur det fungerar då. Du och jag, du kanske till och med är så gammal så du får lära dig multiplikationstabellen. Ja, jag vet inte om jag kommer ihåg den, men jag lärde mig den. Men i varje fall, jag kan gå in i en affär och jag kan göra mina överslag och så vidare och ha en bas för det. Och ett exempel från ett av mina barnbarn som skulle åka från Öland till Torekov där jag höll till. Ja. Och så ville hon skulle hämta den vid stationen. Och då visste jag att då kan ju tågen komma från söder och då ska jag hämta dem på viss station och från norr en annan. Så jag frågade henne var de skulle komma. Ja, det visste hon inte. Och så, men jag tror att jag ska åka via Falun, sa hon. Och jag menar, det här som vi fick lära oss som någon slags baskunskaper har man väldigt mycket nytta av, i alla fall att komma till den första grundanalysen vad man ska göra. Sen är det ju som du säger att ska man verkligen vara med i en vettig diskussion och komma till någon riktig slut, så får man ju läsa ganska mycket mer. Och det orkar nog inte så många. Här skulle jag göra ett litet inlägg för att när du säger det här då känner jag väldigt mycket att jag vill mynta ett, jag vet inte om det är ett nytt ord eller ett gammalt ord, men det är Google-kunskap. Ja, just det. Det vill säga, idag så har man på något sätt, inte helt, men delvis ersatt det här med att man fick lära sig baskunskaper. Så här ligger alla våra län i Sverige och alla kungar som man fick en känsla för tider och så. Och gångertabellen och vissa grundläggande baskunskaper. Med att det är inte så viktigt. Man kan googla fram allting. Och jag är ju ibland när jag träffar på människor märker fort att de är inte speciellt allmänbildade. De har inte läst speciellt mycket. Jag älskar ju att läsa böcker. Just nu håller jag på och läser Röd Orm förresten för tredje gången. Det är intressant att säga. Jag fick Röd Ormen inläst utav en person som var intresserad där. Och det var en ny upplevelse att höra det så också. Just därför det var så länge sedan jag läste den. Ja, den är ju fantastisk. Men i alla fall, det här är någonting som jag märker då när jag träffar människor. Att många är faktiskt inte allmänbildade. Utan det är en massa ytlig Google-kunskap. De har fått kunskapen. För sen när man börjar tränga lite på djupet. Då märker man att den kunskapen, den finns inte. Jag tänker när du jobbade i Sandvik. Du var vd för så här otroligt många människor. Då var du väl tvungen att ha ganska god detaljkunskap om företaget. För att kunna få inge respekt hos dem du ledde. Eller? Ja, inte för att inge respekt kanske. Men ja. Förtroende. Ja, förtroende. Det är bra ord. Och det är klart att den satt ju inte jag och pluggade in, men har jag då jobbat länge i företaget, varit på ett antal positioner, så sitter den i i kroppen menar jag. Och sen får jag naturligtvis efterhand lära mig nya saker där också. Men det var inte, jag skulle inte säga att jag läste
in, så jag fick läsa väldigt mycket papper naturligtvis. Yeah. Men det var inte så att jag läste in hur företaget fungerade ändå, utan det blev upplevelserna som man var med och det ena. Erfarenheterna. Ja, erfarenheterna. Mm. Men det är just det, jag menar, jag är ute exempelvis i en butik, kommer in, det kan vara en bilaffär eller vad det nu är, så märker jag många gånger att det saknas djupkunskap. Utan de går till en dator och ställer sig och slår. De kan inte ens sina egna produkter. Jag tänker att vi har haft stor nytta av att människor ett har läst, men också skaffat sig massor av erfarenhet, som det här lärlingssystemet som vi har haft. Men idag är det som att folk, de kan ingenting längre. Det är som att man har tagit sin hjärna och så har man lagt ut den på entreprenad. Eller man har, det är en Google. Nu går jag till datorn och kollar vad den säger. Eller? De är duktiga på det, men ja. Som du säger, det, för att kunna göra grova bedömningar så måste man ändå ha rätt så mycket i huvudet så man kan lägga ihop och komma någorlunda rätt. Sen kan man finlirigt med datorn, kan vi säga. Men så fungerar det inte idag, utan idag börjar man med, jag ska inte säga noll, men med ganska grund kunskap. För kunskapsinhämtning har inte längre blivit viktigt i skolan. Nej. Jag, nu kommer jag helt utanför ämnet, det hör väl ihop, men de hade en kurs på KTH, en sån här grundkurs, och lära sig göra överslagsberäkningar, hade ni den kursen också? Och då det var så roliga grejer, så här, hur många atomer som Alexander den andre andades in finns i det här vattenglaset, så här helt absurda grejer som jag tänkte, det går ju inte att svara på. Men med lite allmänkunskap så kan man göra med allmän kunskap, allmän bildning och överslagsberäkningar så kan man åtminstone hamna i rätt härad, rent storleksmässigt. Rätt antal nollor. Ja, exakt. Ja. Men idag, om jag tittar på ungdomar då, nu ska inte jag nedvärdera dem, för de har många fördelar, de är duktiga på väldigt mycket saker. Men så upplever jag att man är inte lika bra på det. Man har inte den här grundkunskapen så att man kan göra bra uppskattningar. Det är ungefär som analysen, det är analysen? Vadå analysen? Jag kollar på Google. Jag har ju börjat med räknestickan. Ja. Det fanns ju inga andra hjälpmedel. Nej. Och där får du ju ingen hjälp med antal nollor, utan det måste du själv fundera. Du kan få reda på att det är 3 eller men om det är 330 eller 300 eller 3000 eller 3 miljoner, det säger inte stickan. Nej, men där har du ett exempel. Och det är också en sak. En gång i tiden var ju på något sätt, vi fick ju vara mer noggranna. Vi var tvungna att skriva ner saker noggrant, skriva journaler och liknande. Vi var tvungna att hålla tider. Vi var tvungna att så att säga ha egenskaper eller dygder som faktiskt har gjort det svenska folket och en del andra bondefolk också väldigt framgångsrika internationellt sett. Men idag har den där lilla manicken man har, telefonen då, den gör ju allt åt den. Så nu behöver du inte längre komma ihåg nummer. Du har ju en almanacka. Du behöver inte vara, man skriver ju sällan tycker jag. Inte lika ofta i alla fall som man gjorde förr. Och har gjort oss på något sätt slöare. Vi tränar inte vårt minne lika mycket. Och det gör människan, i ett avseende blir vi inte lite sämre. Alltså, vi övar inte upp våra färdigheter utan vi litar på de tekniska applikationerna, eller? Ja, jag tror väl, jag brukar vara lite generellare och säga att vi degenererar lite grann. Ja. Därför vissa saker behövs inte längre och tycker man, och, eller orkar jag inte längre. Så att, och det där är väl en slags, om inte hjärnan arbetar så blir den inte bättre. Då blir, vi hade ju urvalet tror jag fortfarande på, att de som, när det var lite tufft, så de som gjorde bättre jobb klarade sig av de som inte hade det svårare. Jag tänkte på en sak när jag mötte upp det här idag. Då hade jag väntat mig att du skulle komma i bil här. Och så kommer det där med full mundering, en cykel. Och du är ändå 85 år gammal. Och då var det en sak som slog mig i mitt huvud. Och det var att jag brukar vara uppe i fjällen och jag gillar att vandra och ute i naturen. Jag går väl ungefär någon mil varje dag eller sådär. Och ofta är jag ute sådär, framförallt när jag är i fjällen. Så är det oftast äldre människor. Det är väldigt sällan jag ser yngre människor, men det händer naturligtvis. Och på något sätt så är det så att din generation, eller den som är lite äldre, 50 plus, kanske 60 plus till och med, det är de som, de rör på sig. Och jag tänker dagens generation,
nu generaliserar jag naturligtvis, men de är betydligt mer stillasittande. Ja, jag kommer inte, det är något taxibolag som alla pratar om. Alltså Uber. Uber, exakt. Det kommer de åka nu med. Ja. Man ser aldrig de komma med en cykel. Jag som nu har en hund tillsammans med min grabb, jag är ju jägare. Mm. Och är ute och går, säger att det är faktiskt många yngre som tränar nu för tiden. Inte kanske för att bli som jag tränade för att bli duktig i idrott och orientering. Ja, och det var. Men nu de springer, och det är väldigt mycket tjejer som springer. Jag går varje dag 2-3 gånger med hund, och det kommer mycket folk där. Så att någonting har hänt där, det har det. No, det kan nog vara faktiskt så att det har skapats en kultur utav vissa såna här sociala mediepersonligheter som innebär att det faktiskt är okej att vara en vinnare, och då ska man ta hand om sin kropp. Men om man läser exempelvis den här boken utav Anders Hansen som heter Järnstark, och som jag dessutom har hållit ett par föreläsningar kring, så ser man ju tydligt att vi människor, vi måste röra på oss, framförallt för att bilda nya hjärnceller och hålla igång hjärnan. Och det påverkar minnet och allting. Det har man kunnat se genom olika maskiner. Men att vi idag rör oss mindre än någonsin, och att det också kan vara en direkt, eller är en direkt orsak eller påverkande orsak till att vi har så himla mycket depression runt omkring oss. Benskörhet har börjat dyka upp som var väldigt sällsynt förut, för vi rör för lite på oss. Och mer allergier. Ja, just det. Vi är så renliga. Duschar 3 gånger om dagen. Ja, just det. Ja, det är sant. Jag trodde alltid att det var så att får man hålla borta och duscha hela tiden, då kommer man inte få en allergi. Men det är precis tvärtom. Ja, precis tvärtom. Varför är det så? Ja, du ska ha lite prövningar när du är ung och utvecklas. Då får du upp motståndskraft också. Ja, just det. Så ökar du motståndskraften? Ja, man har ju sett det. Så man ju de här, ta Polen var ett exempel, och Sverige. Polen hade bara en bråkdel av allergiproblem jämfört med oss. Då, för att under kriget och där kring så var, var de tvungna att ta sig fram, vilket det var skit i det eller. Ja, jag tänkte ta ett par avslutande frågor till dig. Nu har ju du levt ett långt liv och du har förhoppningsvis många år kvar. Men har du några, vågar du ge dig på några egna tankar om vad du tror om framtiden? Nu har du ändå levt i 85 år och du har mycket erfarenheter. Vad tror du om framtiden för Sverige, i världen? Ja, om det är någonting som är nyttigt för världen eller onyttigt, så är det ju klimatfrågan, som jag då ser hur vi gör så mycket tokiga grejer. Alltså, och det är bråttom. Och när du läser vetenskapen så är det alls inte bråttom. Utan du har, det här är saker som man kan ändra. Jag var med 1972 på FNs första miljökonferens i Stockholm. Då skulle allting ta slut i världen. Och det här rapporterade jag till först och lite deppad till ledningen för Sandvik. Men så småningom började jag tänka efter, vad fan tar det vägen? Allt är kvar. Ingenting tar slut. Utan det är bara kostnaden, priset för det som kommer att förändras. Och så är det ju nu också, att om man nu är bekymrad över att fossila bränslen kommer att ta slut, vilket de förnyas ju inte av sig själv, utan det går åt energi för att skapa energi där, så de kommer att bli dyrare. Då kan man naturligtvis, då kommer marknadsekonomin att styra om det till någonting. Men att nu i panik för att man tror att koldioxiden kommer att förstöra världen, göra någonting, det blir bara fel. Men kan inte det här vara ett sätt för väldigt rika människor att tjäna mycket pengar? Jag tänker mig Romklubben. Det var de som kom då. Ja, de gav ju ut en bok. Och det var många år sedan, men det var någon gång tror jag på 70-talet. Det var det som var huvudtemat för 72. Ja, och den boken hette Tillväxtens gränser. Den gavs ut i 30 länder, 30 miljoner exemplar. Det är rätt mycket. Ja. Det är inte många böcker som kan säga att de har getts ut i så stor. Och där påvisade man, eller påstod man sig påvisa, att det fanns gränser för hur mycket olja exempelvis som det fanns och så vidare.
Och det, redan då blev ju den här skriften ordentligt kritiserad för att den inte var vetenskaplig. Men det stötte man bort. Ja. Men nu har det visat sig att det där var ju bara struntprat. Men kan det inte ha varit så att det var mäktiga finansiella intressen som ville tjäna pengar och för då fram de här teserna för att tjäna ännu mer pengar på det, som Bill Gates gör idag? Ja, jag har då en viss tendens till att i grunden så är de flesta människor goda. Ja. De sitter inte och tänker ut, nu ska jag göra så här så ska det bli bättre för mig, även om det jäklas med andra. Nej. Däremot så, låt oss säga okunskap, om vi var snäll, eller dumhet, vilket du vill använda, så kommer man fram till någonting som man tror absolut sant. Har man då resurser, eller kanske har fått en maktställning i FN eller något, så klart att då vill man driva igenom det. Och då kommer man att driva det alldeles för långt i allmänhet. Ja. Därför att man har mycket mer resurser än de andra. Vilket är. Men det är så himla svårt att förstå. För om man exempelvis tittar på en person som Bill Gates. Mycket framgångsrik, mycket rik. Det finns många liknande personer. Då tänker man att han är så begåvad. Inte kan väl han tro på de här uppenbarligen falska teorierna om ett klimathot som innebär att världen går under inom kort. Och ändå gör han det. Hur är det möjligt? Ja. Och samtidigt så visar det sig sen efteråt att han tjänar massa pengar på att föra fram just de teorierna han stödjer. Som dessutom är ovetenskapliga, påstår jag i alla fall. Ja, jag kan inte i detalj vad han gör. Jag märker ju att han, när han intresserar sig någonting för läkemedel eller hur vi ger barnamat i Afrika som vi har gjort och sådana där grejer. Så går han ju in all in naturligtvis där. Och jag vet inte om det är för att tjäna pengar, men att han är så övertygad om att det här vill han ändra, va? Och så blir det en sån där insats. Sen har du de andra då som hamnar högt, och det är väl en grej jag har lärt mig i företagsamhet. Ju längre ifrån verkligheten du kommer, ju tokigare kan det bli. Vi har nu ett gäng i FN som sitter och tänker alldeles fel. Vi har ett gäng i EU som sitter. Jag röstade för att vara med i EU, men jag börjar tvivla för att jag ser hur mycket tok som kommer fram den vägen. Så att det där är, jag vet inte om jag ska kalla det en naturlag, men det blir gärna fel när man kommer bort ifrån verkligheten. Och det är klart några utnyttjar det kanske för egen vinning, men jag tror inte de börjar att tänka så, utan så upptäcker de på vägen att det här ger en möjlighet. Ja, det där är ett jättestort område det där, och det är ett eget program egentligen att diskutera kring det här ämnet. Jag vet att jag läste en bok för många år sedan som handlade just om hur väldigt begåvade människor, och tog upp exempel då i USA, har suttit tillsammans och tagit beslut. Som när man tittar på det i backspegeln kan man liksom undra, hur är det ens möjligt att de här begåvade människorna, där presidenten var en del av det, fattar ett sånt här dumt beslut. Men hur man kan drabbas av någon form av kollektiv blindhet och orsakerna till det. Men det här är som sagt ett stort och komplicerat område, men spännande område som vi säkert förhoppningsvis kan ta någon annan gång. Men jag vill ändå ställa en avslutande fråga till dig, om det nu blir en avslutande fråga. Men det, om du skulle ta någonting som du tyckte var bra från det gamla Sverige, om vi säger när du var ung, som vi borde ha idag. Men även ta någonting som är bra med det nya Sverige. Det vill säga någonting bra som har kommit. Både någonting bra från det som var och någonting bra från det som har kommit. Kan du så här ta fram någonting som du... Ja, det som jag skulle vilja gå tillbaka lite, det är hur vi tar fram ungdomen idag. Jag tycker att jag tycker faktiskt att de ska gärna ha någon slags militärtjänst. De ska få vara med under ett år eller vad det nu blir. Då de ska gå upp klockan 5 på morgonen om det behövs. Ja. Och de ska göra saker som kanske inte är det roligaste de har gjort, men det ska göras. Och lära sig att, och det är ju inte att läsa då, utan det är mera praktiska saker. Men jag tror att Vi många av oss hade ju förutsättningar i vår familj var sådana att vi fick vara med för ganska mycket innan vi kom upp, så vi kan välja. Och det tycker jag tycker att där har vi, många ungdomar kommer igång fel här. Det är inte på
jag vet inte proportionerna. Men kan vet. Man säga att det är disciplin, ordning och reda, lite sånt du är ute efter? Till exempel skolan måste ha ordning och reda. Du förstör ju för alla genom att inte ha rätt att hålla ordning, utan det blir straff om läraren försöker hålla ordning. Mm. Jag tycker hon som har skapat Engelska skolan och gett ut en bok om det har det i två ord. Vi ska ha tough love. Det är ett uttryck jag älskar också. Ja. Kärlek med hårdhet eller hårdhet med kärlek. Mm. Det älskar barnen. En lärare som, jag hade själv en sån lärare. Ingrid Djupsjö Backa hette hon. Och hon kom in i en klass som jag var i när jag var 10 år gammal. Och jag var lite besvärlig i skolan för jag var väldigt mycket energi i kroppen. Och hon fick hela den där klassen att få ordning på den. Mm. Och hon var tuff. Ja. Jäkligt tuff. Ibland var jag gav ut någon av oss. För vi var så dumma. Ja, men, det är ju... men vi älskade henne. Ja. Och hon blev kritiserad av de andra lärarna. Men ändå vi älskade. Hon fick mig. Ja, när jag tänker på honom för nästan så här. Jag känner i hjärtat. Hon fick mig att ta mig kragen. Och tro på mig själv. Och hela klassen. Helt fantastiskt. Ja. Men den andra änden då. Jag menar, det är ingen tvekan att det finns väldigt mycket bra grejer som man absolut inte vill backa på. Men vad skulle man välja ut? Ja. Vad är det bästa med det moderna samhället? Som inte du hade när du var ung. Om man utnyttjar det rätt så är det naturligtvis att chansen för alla är mycket större nu. Men de, varken samhället eller de vet vad som är det bästa för dem. Mm. Är du begåvad att läsa, såklart ska du göra det. Men är du begåvad att börja använda fingrarna, så börja ganska tidigt med det då, så att du får någonting som du blir bra med. För självförtroende kommer ju när du lyckas med någonting. Mm. Och att misslyckas hela tiden, det är ingen bra grej, va. Så att det här att försöka få alla att hoppa 2 meter i höjdhopp, det är fel. Vi ska inte göra så. Vart vill jag komma med det? Nu sa jag någonting. Men om vi säger så här, du säger just det här med att det är bättre idag än då när det gäller att man faktiskt alla har lite mer lika chans. Alla har en möjlighet att verkligen tjäna pengar eller få ett fantastiskt liv. Men är det inte lite så här att förstår vi det idag? För jag tänker, många människor som kommer från andra länder, de ibland tycker jag är mer medvetna om det. Och tittar vi på människor som kommer från tuffare förhållanden, det kan ju även vara i Sverige, kanske är mer medvetna om de här fantastiska möjligheterna. Men många ungdomar idag, de tar det bara för givet, eller? Ja, men du har alldeles rätt det. Och sen är det bara problemet att de som inte snabbt utnyttjar, de börjar istället utnyttja det andra. Att vi matar dem ju från början om inte de vill mata sig själva, om jag säger så. Mm. Så att det gäller ju att ha ett system då, så att de här som kommer och som är vana och vet att man måste göra något för att överleva verkligen gör det, istället för att sätta sig och hämta bidraget. Så. Exakt. Ja, vi kommer ju att få mycket mera folkvandring än vi har nu. Mm. Just nu går de norrut, men när istiden kommer så kommer vi också. När det riktiga istiden, då är vi nere i Afrika. Ja. Men just nu är det tv och annat gör ju att alla vet vad det är bra och vill dit. Mm. En sak som jag tänker på, jag gillar ju att gå omkring på antikvariat. Det gör jag nästan varje lördag och söndag, så åker jag iväg en liten stund åtminstone, 5-10 minuter. Det är vi olika, då är det som min fru. Jag går dit och tittar på såna här second hand på loppisar. Och gamla böcker älskar jag. Och så hittar jag en sån här gammal bok från 30-talet, 20-talet, någonstans där. Och det är någon sån här tips till hur man ska ta hand om ett hushåll och alla möjliga saker, både till mannen och till kvinnan och allmänt. Och så läser jag en liten rad i boken. Det bästa du kan ge dina barn med deras uppväxt, det är. Och vet vad som stod där? Det var så jäkla bra. Det stod så här. Det är lära dem att jobba hårt. För på så sätt så kommer de alltid att kunna tjäna pengar och skapa sig ett liv. Och jag tyckte det var väldigt bra sagt. Och det var det jag har ju, från så fort man kunde börja cykla eller gå, så har jag fått
tjäna pengar. I början var det familjen som betalade, men det var ändå så småningom pappa råkade vara skovaktare och hade en såg. Då kunde vi börja jobba i sågen, det betyder att vi lyfte plankor det, och så vidare. Och sen fortsatte det. Så det där är jättenyttigt alltså, och det är viktigt, väl så viktigt som att läsa det, kan jag säga. Alltså, att göra någonting och vilja göra det. Där har du ett annat problem. Mm. Idag, förr var det en förmån att gå i skolan och de kunde kasta ut den om man inte försökte, som du sa. Okay. Idag är det en tvång att gå i skolan. Du skulle vilja bli utkastad, men du får inte. Nej, exakt. Det är liksom helt upp och nervänt. Och då är det svårt att skaffa motivation för att fortsätta. Jo, men det är lite samma sak som att det är på något sätt. Förut var det läraren som hade makten och också verktygen för att ha den här auktoriteten i skolan. Nu är det säkert en del saker som var fel, men mycket var ju ändå bra. Men idag har det blivit tvärtom. Nu är det eleverna som har makten. Jag kommer ihåg när jag har ju 8 barn. Och så var jag på föräldramöte med min äldsta son. Och det här är ju många år sedan. Och när jag kommer dit så har vi ett så kallat, det heter inte kvartssamtal, men det är ett sånt här samtal. Och vet du vem som leder mötet? Det är han. Han är inte alls gammal. Och så säger han så här, ja, nu ska vi lyssna på honom. Och det kändes som, jag som är förälder, vi ska prata. Han vet ju inte ens hur ett möte går till. Ah, jag ska inte bli långrandig. Det var mycket, mycket spännande diskussion. Och jag är väldigt tacksam för att du vill sitta här med mig och samtala om de här frågorna. Jag hoppas det blir fler tillfällen. Det verkar som att det finns mycket att ösa ur, så att säga. Ja, så tack så mycket. Och tack till er lyssnare. Och jag hoppas ni har fått behållning av vårt lilla samtal här. Så får vi önskar dig en trevlig lycka nu med ditt bridge-spel som du ska ha med lite stund. Man ska hålla ordning på kroppen och knoppen. Ja, det är sant. Och bridge har jag spelat sedan jag gick gymnasiet och det har haft mycket glädje. Oj, då är du kung på det. På tävlingsnivå. Ja, tack så jättemycket. Ja, tack. Tack. Jag vill be dig om hjälp. Vi på Frihetsnytt levererar nyheter och kvalitativa filmer 7 dagar i veckan. Vi lyfter fram frihetsfrågorna. Vi försöker ha en positiv nyhetsförmedling för att vi ska inge tro och hopp hos det svenska folket så att vi kan bekämpa finanseliten. Var med och hjälp oss med ett litet eller ett större bidrag så vi kan fortsätta med vår verksamhet och framförallt att vi kan växa och expandera så vi kan få tillbaka det Sverige vi en gång hade.